det har kommit ett förslag att lägga ner skolbioverksamheten i Göteborg. Vilket är väldigt förvånande, därför att i alla planer, läroplaner, skolplaner och så står det att barnen ska ha tillgång till alla kulturella rum. Och därför är vi många som känner oss undrande för det och skulle vilja höra era synpunkter kring den frågan. Vi har inte diskuterat den frågan idag, för att den ska vi ta när vi har fått alla uppgifter, för kommunstyrelsen kommer väl eller håller på att diskutera resursfördelningen till kulturnämnden. Så att den här frågan återstår. Det finns ju ett frågetecken ändå, det är att när det gäller gymnasieskolorna framförallt så är det 10% av gymnasieskolorna som utnyttjar den här möjligheten. Då kan man ju fråga sig, om inte efterfrågan är större, är det rätt utbud då, eller hur kan man förändra det? När det gäller övriga grundskolan så fick jag en siffra på att det är 60% av skolorna som utnyttjar det. Det är den konst eller kultur, vad ska jag säga, utbud som utnyttjas minst jämfört med till exempel teaterbesök eller museilektioner. Förut har ju skolan haft prioriterade mål där alla klasser har haft alltså en 50-lapp för att kunna gå just på skolbio. Det senaste året har den tagits bort i de olika stadsdelarna. Och detta är en av anledningarna till att många lärare inte haft råd att åka med sina klasser på skolbio. Och då kommer det ju vara svårt kanske att åka till andra biografer. Ska man också kunna skapa film så bör man också kunna se kvalitetsfilm just. Och inte kanske bara Disney och popcorn, utan alltså få ett annat utbud och bli tagen på ett stort allvar genom att få sitta på riktigt i en biografsalong. Om jag får hoppa in där, så den uppgiften att det skulle ha funnits sådana där fel, tror jag nog vi skulle kunna säga det. För det är det när vi har ett erbjudande till eleverna att gå på bio som möts av att man drar ner på andra håll, då blir det något fel i det hela. Det vet inte vi om helt enkelt. Och det är klart att så skulle det inte vara helt enkelt. Sen tillät jag mig idag på vårt sammanträde har den tanken i alla fall att vi har under många år varit väldigt framgångsrika när det gäller museilektioner. Vi är väl förmodligen bäst i Sverige, säger vi utan att vara särskilt kaxiga för det, men vi har jobbat med det väldigt länge och metodiskt. Vi har också jobbat väldigt länge med teater för barn och ungdom. Och sedan har då filmen kommit på senare tid. Man skulle kunna fråga sig överhuvudtaget om man hade som ett övergripande mål att man skulle ge barn och ungdom tillgång till en kvalitativt, ja det är svårt att diskutera det, men jag menar du använder själv ordet, en bra föreställning då, vare sig det är konst, museer, teater, dans, vad det än är. Om man skulle gå igenom det lite metodiskt så kanske man skulle upptäcka att fanns vissa saker som vi inte alls hade satsat på. Som man kanske med ganska små medel kunde skapa en möjlighet för barn och ungdomar att ta del av. Nu har vi gått in för detta och vi har gjort det. Och jag skulle tycka att man skulle titta över hela fältet. Och då skulle man kanske också när det gäller filmen fundera efter just vad är det som gör det, för jag som, och jag tror att vi allihopa som sitter här gillar film, men det är ju också något konstigt att det ska vara så, att det ska vara så när vi är så duktiga på teater och museibesök, men plötsligt så funkar inte filmen. Det måste ju vara något, det har ju inte med filmen som konstform att göra, utan det måste vara något annat, och det har inte vi riktigt kommit på. Det finns en del frågor här. Men det tycker jag man skulle kunna utreda närmare. Det viktiga är ju att man ser det här som konsten eller kulturen, de olika delarna, som ett pedagogiskt redskap. Det är ju därför det är ju inte bara för att ungarna ska få förströelse och komma ut på teater eller på museer och så, utan det är ju ett pedagogiskt redskap. Och det är ju det viktigaste i det här, va?
Sen så är det ju som de andra har sagt här när det gäller filmen, och det var ju väldigt viktig upplysning som vi fick av dig, tycker jag, att man har dratt in de pengarna. Då får man ju helt plötsligt en förklaring till varför det är så här, va? Och vi har ju inte fattat något beslut i det här, utan vi undersöker hur det ska bli. Det är ju också väldigt konstigt med filmen, eftersom ju både regionen och Göteborg genom filmfestival och annat satsar så hårt på filmen. Det är ju faktiskt den enda regionen också, så vi har ju där Film i Väst som är en viktig verksamhet där vi liksom försöker sticka ut i hela omvärlden, och det borde vi dra nytta av i den här frågan, så vi får väl fundera lite till innan vi fattar några beslut. Någon gång du och jag, och jag önskar dig godnatt, fast att det är ett tag. Är det inte säkert att jag blivit galen eller så? Ett och ett är inte alltid två. Eller om jag skulle säga så här: jag älskar dig min vän, för den du inte är. Vet jag inte vad jag menar, men menar ändå. Ett och ett är inte alltid två. Ett och ett är inte alltid två. Och det som sig bör, så vitt jag kan förstå. Jag talar om logik, självklart är det så. Ett och ett är inte alltid. Upp svart
svarta hål av ensamhet. Så fort du kommer vill du bara gå. Du vill stanna här för alltid. Men i ett slag har du bara vänt. Hur kan du tala om vår framtid? Allt som hänt. Jag har tagit åt dig älskade. Jag i himlens namn står på. Du river upp svarta hål av ensamhet. Så fort du kommer vill du bara gå. Idag får julen färg. Nisse och Nissa hade inte jobbat länge hos tomten. Detta var faktiskt deras första jul. Så när tomten sa att han hade ett specialuppdrag åt dem visste de inte vad de skulle tro. Det fanns ju så mycket att göra. De andra nissarna jobbade dygnet runt med att rikta renarna, koka gröt, läsa önskelistor, kontrollera vilka barn som varit snälla och slå in paket. Alla vill ha en vit jul, men det finns så många vackra färger i världen. Hämta hem dem så ska vi sätta färg på julen, sa tomten. Nästa morgon vaknade nissarna av utkikens rop. Land i sikte! När de tittade ut så såg de ett böljande landskap av sand, sand och åter sand. Tag plats, vi ska ge denna flygande mattan till min kompis faraon. Fortsatte kaptenen och rullade ut mattan på piratfartygets däck. Varken Nisse eller Nissa hade flugit på en matta förut. Nissa hade i och för sig testflugit med tomtens renar. Men det var på natten över Nordpolen. Detta var mycket mer spännande. Sedan var det dags för ett riktigt hedersuppdrag, att klä tomtens egen julgran. Nissarna fyllde den med kulor och pynt. Och god jul, säger jag.